Tjena hörni, nu är jag hemma ifrån Tjörn, kajakfiske-SM. Jag har landat idag. Det varit väldigt lite filmande ifrån kajakfiske-SM, tyvärr. Jag hade tänkt filma massor. Gör en hel vlogg om det, men det blir en minivlogg. Skälet till att det inte varit något filmat var flera. Det första var att jag behövde det här kamerafästet till kajaken, och det hade tyvärr skett ett misstag där det inte hade levererats, men jag var och hämtade det på vägen hem ifrån kajakfiske. Så nu har det. Så nu kommer jag kunna filma i kajaken utan problem. Men jag hade också tagit med mig bröstharnesket, eller vad man nu kallar det, chest mount till GoPron, och den passar ju inte när man har kajakflytvästen på sig, och det hade inte jag tänkt på. Klantigt. Så jag skulle ha tagit någon huvudmount eller någonting, men det gjorde jag inte heller. Så att det var dålig planering av mig, orutinerat. Det ska bli bättre på det. Men hur som haver, jag kör, visar er klippen nu. Jag har några korta klipp. Först så filmade jag exteriören där utanför kajaktiv där vi startade vid bleket där i Tjörn, och får ni se lite grann. Några kajaker står uppställda och ni får se lite grann platsen där ute. De har en jättefin startzon och lokal där, kajaktiv. Så är ni ute i Göteborgstrakten och ute på Tjörn, så tycker jag besök dem. Kolla om ni kan hyra kajak ut och fiska. Det var jättefina vatten också, så var skitkul att vara där. Så första klippet visar jag ett litet intro om kajakfiske SM, och sen så tyvärr inget klipp ifrån starten. Jag var inte riktigt redo, jag hade lite för kort om tid igen, dålig planering och lite orutinerat. Men sen när jag väl kom ut och fiskade på sjön så var det jättesvårt då, i och med att jag inte kunde ha kameran framme. Så att jag filmar en sekvens där jag pratar om min taktik, mitt upplägg. Och där har jag inte plockat fram micken till kameran, så att det är väldigt blåsigt, men man hör vad jag säger, så att jag klipper in det också. Får ni se hur jag tänkte och vad jag gjorde, och ni får se mig trampa runt lite. Och sen blir det tredje klipp där jag pratar lite grann om platsen jag har kommit fram till när jag har gjort en förflyttning. Sen var det tyvärr inget mer filmat, det var väldigt dimmigt. Jag var på vippen och ta fram kameran ett par gånger, men det var ju faktiskt så, det var en tävling. Jag prioriterade att fiska. Jag ville ha kameran framme, men fisket var prio. Jag försökte verkligen göra mitt bästa. Men kolla de här tre klippen, så gör vi en avrundning sen. Ska jag klippa in här, får ni höra om hur det gick och vad jag tyckte om tävlingen. Så håll till godo. Välkomna till Tjörn. Det är första deltävlingen i kajakfiske-SM. Ja, ni ser ju det i dimma. Det är lite blåst, inte särskilt mycket, utan det är egentligen ganska bra förhållanden vindmässigt. Men det är dimma, så vi får se hur det blir. Kajakfiskepremiär 1 april, det här är inget skämt. Nu kör vi. Och ni, välkomna till kajakfiske-SM. Ursäkta skakan. Jag har en lånig torrdräkt, min har inte levererat, så den här är väldigt stor. Och så skitsamma. Jag är inte riktigt van vid att ha den här typen av väst heller. Den kommer upp lite för mycket på stolen. Men så här, jag har inte micken ikopplad som ni märker. Jag sket i det. Jag har GoPro nerplockad för att min GoPro-fest har inte levererats ännu. Fel med det, så det är helt sjukt. Inga GoPro-fest, det är ingen torrdräkt. Det är inget ekolog. Så jag åker med en mer eller mindre naken krak.
ute på Körn utanför Göteborg, norr Göteborg utanför Stenungsund. Så här är det. Jag var tillsammans med ett gäng med kajakfiskare, paddelfiskare i början, typ första 10 minuterna. Jag drog några kast där, var grunt nära starten, bara för att liksom, om man får en chans fisk. Medans de här snabba trampkajakerna, de drog iväg. Och så hade vi alla paddelkajakerna i princip stannat kvar utom någon. Jag gick ut en helt annan väg än de andra. Jag la mig i ett sund mellan några kobbar. Det var 1-6 meter djup kanske. På sina ställen så var det nästan uppe i ytan. Så det borde varit bra förhållande för öring. Jag låg och kastade en stund. Inte ett skit, inte ett hugg, ingen följare, inte ett liv. Så jag tar en chansning. Nu var jag, för jag tänker så här, man får taktik. Antingen så håller man sig till en plats och bara nöter hela dagen. Eller så drar man iväg och chansar på någonting långt borta, räknar med lång transport hem, men då alltså får man hålla sig till det också. Eller så kan man hoppa runt, det är tre taktiker. Hoppa runt, nej, jag känner inte det. Jag misstänker att det är många som paddlar längs med kusten och kastar. Jag tänker inte vara en av många och få en chansfisk, utan jag drar någonstans där det är mindre folk. Jag kör min egen, taktik. Första kobban är helt ensam. Jag såg ingen som var där före mig. Jag var där ganska tidigt. Jag såg ingen som drog dit. Sen drog dimman på ordentligt. Så att jag är alltså ute i skärgårdsområdet nu. Och det är typ ingen här. Jag har trampat i en halvtimme kanske. Så jag har dragit rätt långt ut på starten. Jag misstänker att runt hörnen här bort finns det några stycken paddel eller trampkajaker. Men jag tänkte nu att det här om. Jag lägger mig här. Jag ankrar här. Jag fiskar här. Så en chansning. Ni hör ju jag flåsar. Jag har trampat i en halvtimme. Det är första testen för mig ute i Göteborgs skärgård. Oj, där var det grunt. Ute i Göteborgs skärgård med min hobby Outback. Det är en helt fantastisk plattform. Helt sjukt vad fin den är. Men här vill jag faktiskt ankra, så att vi syns senare. Vad säger man? Skitfiske. En halvtimmes trampning. Hoppas det betalar sig. Vi hörs. Tja. Tjena. Jag drog ut hit långt ut. Det är hur dimmigt som helst. Och det är fantastiskt fint. Det är sandbotten med fläckar av tång. Och det är blandat med 2,5 meter till ett par decimeter. Jag mötte Lasse Lundberg här, det är bara han och jag här ute. Han har inte sett någon, jag har inte sett någon. Det är helt dött, inga hugg, ingenting. Så att om man inte luras med mig då, det är konstigt, det är helt fantastiska förhållanden. Jättefin pålandsvind här. Perfekt lufttryck, temp, vattentemp, luft, alltså så här, allting är jättebra, dimman är jättefin. Men, ingen fisk. Vad sjutton är det? Så att jag börjar laborera med drag, för jag tror på den här platsen, så jag tänker lägga mig här i kanalen. Antingen här inne, jag ska prova lite grunt och sen så går jag ut i kanalen. Där inne är någon annan. Ja, vi får se hur det går. Skitfisk. Jaha hörni, nu har ni sett klippen. Nu har ni sett hur det gick för mig och det... Ja, alltså förflyttningen jag gjorde, den betalades inte helt enkelt, utan jag drog ut till de här kobbarna först där jag körde helt ensam och där var det ingen fisk. Och sen gjorde jag en lång förflyttning. Jag hittade först Lars. Han var där ute, han hade varit ännu längre bort. Så mötte jag nästan direkt efter, så mötte jag Roger och Manne. Och de var där ute också, hade inte fått någonting där ute. Roger hade fått 2 stycken öringar ganska tidigt, men på en annan plats. Men Lars fick en öring till slut där ute, men vi drog tillbaks till närmare starten. Alla tre, alla fyra menar av oss. Och där fick de flesta andra, de som fick fisk. För det var nämligen så att bara 5 stycken fick fisk, plus Jürgen som tyvärr missade att han kunde mäta alla öringar. Han trodde han var tvungen att få en godkänd 45 cm plusare. Men han hade vunnit tävlingen om han hade mätt in sina, och det gjorde han tyvärr inte. Så synd Jürgen, bra fiskat. Synd att du missade vinsten där, men det är bättre lycka nästa gång.
Men ja, hur som av er så, 5 stycken fick fisk plus Jürgen då, och jag tror vi var 18-20 stycken något sånt där, så att alla vi andra kom på delad sjätte plats, vilket är bra på sätt och vis då för framtida tävlingar, för det gör att vi inte ligger efter för mycket poängmässigt, så vi har chansen att ta ikapp om vi sköter våra kort rätt i kommande tävlingar. Så lottar de ut då, så det var 5 som fick pris, eller 5 stycken placeringar då, så var det 2 priser över. Och då lottar de ut dem, så vann Frasse och jag, och vi fick då varsitt klistermärke och varsin keps. Så att om det är någon som frågar mig var jag kom på SM, så säger jag att jag kom 6a. Det gjorde jag. Men jag kom också sist, om det är så viktigt. Men jag kom 6a. Jag fick en fisk som tyvärr inte är med på film, utan jag försökte ta ett snabbt foto med mobilen, men precis då sprattlade den av, och den satt på en stund alltså in till kajaken, och det var en riktigt fin flundra. Vet inte, 40 cm plus i alla fall. Något sånt. Det var fin. Men jag släppte tillbaks den. Jag hade planerat att släppa tillbaks den. Jag valde att inte ta upp den i kajaken eller landa i hov, utan jag försökte ta en snabb mobilbild, och sen så sprattlade den av. Så det var allt. Jag fick en fisk, men fel fisk. Tyvärr svårfiskat. Många som inte fick något. Men vi hoppas att det går bättre nästa tävling. Jag måste säga, för att runda av, jättefint arrangemang av Kajaktiv. Tommy Lönnebacke är fantastisk. Alltså, han vann ju inte bara tävlingen, vilket han gjorde, utan han är ju skittrevlig och bjuder på sig själv. Så att, tack Tommy, det kommer bli jättekul att träffa dig igen på kommande tävlingar. Så sammanfattningsvis kan man väl säga, jättebra arrangemang, supertrevligt, fantastiska fiskevatten, bra förhållanden, men tyvärr väldigt dåligt med fisk, och de som kom upp var ganska små, så att vi får se, det finns definitivt potential, men jag tror att 1 april är kanske lite tidigt, för det verkar som alla öringarna de var ganska små, och de tog ganska långt in där det var någon temperaturgrad där i vattnet, någon grad varmare i vattnet. Jag tror att den här situationen där jag kommer dit utan ekolod, utan ordentligt fästet i GoPro'n, inte ordentligt med tid innan starten, utan jag la i min kajak 5 minuter innan start. Inte idealiskt. Däremot hade jag researchat vattnet lite grann, och jag hade en plan, och den höll jag. Så att jag tror att det kommer gå bättre för mig till nästa tävling, men jag vet vilka misstag jag gjorde, men för mig var det här lite grann att se och lära första tävlingen, och jag räknade inte med att få något. Jag kan ärligt erkänna att jag har haft ett par havsöringar krokade, men jag är ingen havsöringsfiskare. Och jag vet, jag fick höra när jag pratade med de andra, jag gjorde mothugg på allt jag kände. Jag hade ett par som jag tror var pet liksom på mina skeddrag. Och då gjorde jag mothugg direkt. Jag kör gäddstilen liksom, hårda mothugg. Men jag fick höra det, att det är vevstopp som gäller på öringarna. Ja, nej, det är som det är. Det gick som det gick. Jag har lärt mig massor, och jag förlorade inte för mycket poäng. Så det känns som att sköter mina kort rätt, så har jag en chans i kommande tävlingar. Skitroligt. Jätteroligt att vara ute på körn. Jättekul att träffa alla andra. Fantastisk tävling. Jag ser fram emot kommande tävlingar jättemycket. Jag vill tacka igen då till Tommy och Kajaktiv som gjorde ett jättebra arrangemang. Och jag hoppas det blir lika bra kommande tävlingar. Så nästa gång, nästa tävling, Zoomen utanför Tranås. Vi ska se vad Lars och Hobby har att komma med. Det ska bli skitkul. Jag är ingen bra öringfiskare, jag är ingen bra gösfiskare. Däremot gädda och abborre borde jag göra okej. Så att vi får se. Mitt mål blir väl egentligen att träna på gös innan man tar sig dit. Det är väl det jag borde bli bättre på. Så att, ja, får se vad jag ska kunna göra där. Troligt inte att det är optimala förhållanden för mig, men jag måste tro på mig själv. Jag har en plan, jag vet hur jag ska tackla det här. Och det ska bli skitkul. Det som vi definitivt har lärt oss här ute är att Hobie Outback, kajaken jag köpte i år, skitbra fiskeplattform. Helt,
helt fantastisk. Jag känner det, den har allt jag vill ha. Jag måste bara få på mina fästen nu och ekolodet kommer förmodligen den här veckan. Och sen hoppas jag att min egen torrdräkt kommer så att jag slipper ha den här lånetorrdräkten som är gigantisk. Men det, jag är nästan där. Det känns bra. Nästa tävling kan bli hur bra som helst om jag tränar lite på ljusfiske. Och det är väl det jag får satsa på då. Men ut där, fiska med kajak, åk till tävlingarna, det är skitroligt. Jag rekommenderar det. Försök att samåka om ni tycker att det är ekonomiskt är dyrt liksom. Men det är det för mig. Jag samåkte och sambodde och allt vad jag gjorde. Dela på utgifterna, det är också ett sätt att dela upplevelsen med era kamrater. Det är skitkul. Men jag hoppas vi syns på tävlingarna. Åk definitivt dit. Nästa tävling i Zoomen. Jag hoppas vi syns där. Skitfiske.